Ja. Beroende på hur mycket man ser när man kör in där egentligen. Om man kör in tiden egentligen. Jag var inne och frågade sekretariatet om skulle de ha paus emellan. Ja. Ja. Då blir det. Ja. Men det är... Om det är 20-25 eller inte. Ska vi säga vilket resultat den har lett? Koncentrera lite när Maria är där. Och Maria, jag tror att du är inne nummer 4. Och titta, som är 50 gånger av det spända. 15. Hon kan väl göra något hopp till, sen kan hon börja klippa ner. Nu kommer Maria. Varför sa du inte att man helst hade resultat på sin enda fälttävla? Hon försökte raga hjälpa Maria, men hon ska fortfarande rasta. Men det var samma problem. Oj, vad fint. Väg ner mot dike. Och fredse över dike. Då är den här planen lite spetig. Men Johan Ledin har påminner mig att tala om resultatet när han tränade den. Och vann den nämligen. Det hade jag missat att säga, men ska vi se. Och även vattnet är bra. Kommer ni mot näst sista hindret? Kommer.